ett men. Jag menar, vad är det med? Det kommer bli mycket mer. Se, det är Ingmar Stenmark dyngrak. Det är ett mål. Det här är en tävling. Herregud, jag kommer inte hit för att liksom sola och bada. Han verkar omänsklig. Här kan man aldrig räkna bort. Din par har jag inte vågat prata med nu, men...